En död ute. Oj, oj, en till där. Ta en. Nej, jag är dålig. Åh, herregud. Nej då, bra. Fan, Robban, vi pushar. Let's fucking go. En nere, Ben. Nere. Åh, tant. Bra, snyggt. Mycket bra. Då går jag ner till B då. Åh, oh, de är här ute! Fan! Åh, oh, nej! Nej, shit! Två stycken radio. En A-site! Va? Steppa lobby. Nej. Bra. Alltså, Robban, har du fått typ alla kills för att jag går ut och dör och du refraggar? Maybe.